De har gjort så himla mycket fina grejer. Det var väl en New Orleans-snubbe, va? Ja. Han var därifrån. Väldigt gött. Allt därifrån är bra. Nu har vi varken piano eller blås. Men vi har ett munspel. Blås har vi. Blås har vi. Ja. Brass till och med. Ah, brass band. Wrong Orleans till oss. Don't love me, no.